Och i och med att vi är från Dalkurd så är det väldigt intressant att veta dina tankar inför premiärmatchen. Jag skulle vilja säga en härlig motståndare att möta i premiär. Jag menar, vi kommer med mycket folk och förhoppningsvis så kommer Dalkurd också med mycket folk, vilket gör att det blir en sån här publikfest. Det är alltid skönt med såna premiärer. Det är lite trist om man möter ett lag som kanske inte har så mycket publik. Men annars så bra match att se fram emot. Har ni koll på Dalkurd taktiskt sett just nu, eller är det något som kommer lite senare kanske? Alltså, jag har ju koll för att min fru är kurd, så att det betyder att min dotter är halvkurd, halveritian, så jag har stenkoll. Hur är det? Är det Dalkurd eller AIK hemma då? Min fru har sagt att hon ska ha Dalkurd-tröja. Jag har sagt att min dotter har på sig AIK-tröja, så det blir lite fight hemma. Men det är klart, jag känner några från min styrelse som har gått på Dalkurds matcher i Superettan. Och det är klart att man har koll på hur föreningen jobbar och sådär. Och det är bra nu att man tar in en vd utifrån. Och Dalkurd har en härlig utmaning framför sig. Så. Ser du någon speciell spelare i Dalkurd som man ska hålla lite extra koll på? Alltså, jag gillar ju Sugita. Heter han så? Sugita. Ja. Och jag känner Amar sen tidigare. Amar på konstgräs, det är svårt att ta bollen från honom också. Ja. Sen har ju Dalkurd gjort andra nyförvärv inför år också som ser bra ut. Till exempel han på mitten från Heerenveen, tror jag. Det var Namin? Ja, precis. Men jag har koll ganska mycket på truppen sådär. Men japanen är listig. Han är jobbig att möta, tror jag. Hur är läget AIK då? Är ni redo för första träningsmatchen då? Men är ni redo för premiären? Nej, det är klart att det tog en smäll mot Djurgården till exempel, men vi kommer nog komma upp på hästen ändå. Så har vi Helsingborg i inrepet. Vi har varit med oss så många utmaningar och så många saker som har gått igenom oss. Allt från skador till det har hänt allvarliga saker, och jag tycker ändå vi är ändå den klubben som hanterar såna här kriser ganska bra. Ska jag säga, bäst i Sverige när det kommer till att hantera sånt. Och bland annat till exempel när Torina gick bort, så hade vi matchen direkt efter mot Göteborg, viktig match, och gick in och spelade för honom. Så att, jag tror att vi kommer komma bra förberedda till allsvenska premiären. Hur mår Jeppe Nyholm? Det är klart det är lite upp och ner, men han hade stora förväntningar på sig själv den här säsongen. Han startade varje match under kuppen och även mot Örebro. Och sen så från ena sekunden till det ska gå hur bra som helst till helt plötsligt är det i Karolinska och borta hela året. Jag tror att det är också för första gången några i vårat lag som får se hans ben sådär. Och det påverkar mycket inom klubben, men förhoppningsvis så... Du får hälsa honom väldigt gott. Ja, det är många från Dalkurd som hälsar ifrån. Han har ju spelat där. Men det, som sagt, vi är där för honom hela tiden. Några har besökt honom på sjukhuset. Och det är det enda man kan göra just nu. Jag menar, när man är skadad så finns det en läkningsprocess som man måste bara respektera. Det kommer ta ett bra tag, men vi kommer nog visa att honom, som vi har gjort med Sundgren, och nu är han tillbaka Sundgren, så att förhoppningsvis så Jeppe kommer komma snabbare än vad jag tänkt. En sista fråga då, som är lite delad. Vart hamnar AIK Allsvenskan 2018 och vart hamnar Dalkurd? Alltså, Dalkurd, det är svåra frågor. Och det är inte det för att jag inte vill säga sådär, utan det är mest också ibland vilken start får man på säsongen. Många skador får man. Kolla, vi fick skador på, eller skador, Nisse var tvungen att sluta, Jeppe var skadad nu ett helt år. Det är alltså två som är på samma position. Och då är plötsligt kanske saker och ting förändras. Och ni får era två bästa spelare borta på efter en match. Vad händer med ert lag? Så att, alltså, jag tror att går det bra som det ska, då tror jag att vi kommer utmana till sista omgången, så som våra spelare har kommit in med spetskvaliteter och så vidare. Och när det kommer till Dalkurd, så jag tror att det handlar om att överleva de två första åren i Allsvenskan. Kan man göra det, så kan man ta in ännu mer spelare, och jag tror att många runt omkring klubben vill vara mer involverade och så vidare. Åker man ner, då krävs det, man måste vara stark mentalt för att kunna ta sig upp igen. Så att, men jag har sett Dalkurd lite grann i första gången, så att, jag tror att man ska vara nöjd om man kan hålla sig borta från kvalsträcket. Jag vet om att
mentalitet där det är så här, men vi ska inte ge allsvenskan, vi ska vinna allsvenskan. Men någonstans måste finnas en liten realism. Och jag tror att bara om man går för match till match, så tror jag att det kan gå bra. Vad säger frugan? Men för en gång säger ni ska vinna Champions League varje år. Sen man vet att ni kanske vinner Champions League, men det är klart att det är den mentaliteten man har. Vilket jag också tycker att det är lite charmigt. Men samtidigt också, det gäller att göra det hårda arbetet. Och det är ändå i slutändan att hålla sig kvar i allsvenskan. Allt annat, det är bara en bonus. Så att, jag tror man ska bara hålla sig, man ska bara tänka på det. Sen efter det så får man ta det därifrån. Tack så mycket. Tack själva.